verkligen glömde jag säga. Och söndag veckan när jag var i Mexiko så fick jag en underfull möjlighet att färda av Lero. ¿Tú es emocionada? Sí. Bienvenido a Campamento Ferial. Hej! Vi är vid Laia. Pero si tienes el link puedes empezar. Och det var så stottligt. Jag hade gjort den bästa lönen i närheten jag vill ha. Jag lärde så mycket. Jag var så mycket gåor, bibeltimmar. Och så stottliga aktiviteter som sammanshow, där jag umgår och har en gåan och sådana mata. Vi minns att Arne var levad och var nervös, du också är då inte spaks, du måste ska kommunikera oss framvägs. Men jag har också nu att han är kvi i väg eller kvi att det är till Herrens för ett land och det var en av de bästa vägarna med min liv. Och i märkte jag tror att det var en ungdom som brände för att leva för Jesus. Och jag det var väldigt tydligt att höra liv. Det var inte en självfylld att jag var tryggvande, det var inte en tillfällighet. Men kristna liv var det som de personligen hade valt. Och när jag säger valt så också jag att det var en omvändning och en bröjning ut i det livet som var kännlig för mig som inte en gång kände dig. Och det var väldigt tydligt att höra grund och mittpunkt i livet var Jesus Kristus, var Golgata. Och det är utifrån tog grunden att de tog sina avgörelser och byggde sitt liv och valde sina utbyggningar. Det var allt utifrån Kristus. Så allt var grundat av Jesus Kristus och allt har liv snurrar sig om Jesus Kristus. Arne för förrän så jag kunde veta för att jag var ganska så extrem eller det var bibeln för bokstavligt och så jag kom till Mexiko så sa jag bara jag kan inte annat. Och i Mexiko så är jag levande att vi hade byggt men så lärde jag som tryckande så har vi inte annat väl. Har vi läser orgods och vi trycker att Gud är god och att Gud skriver så ett ord så kunde vi inte tacka det för bokstavligt. Det är hans ord och vi öja att inte leva efter tog och tacka det till oss. Och när vi läser Guds ord så hade jag det egentligen allvarsamt och underfullt och fantastiskt att kunna sitta så sammanhållna och vi må kunna tacka det till oss. Och jag också säger om att i samband med anmälningar och allvarsamma som bygden kommer vi kan inte färra lattliga om det. Hvis bygden säger allvarsamt så är det väldigt således. Och när jag kom till Mexiko så sa jag väl att jag personligen inte var för bokstavlig men borde vara mer bokstavlig. Borde titta mer till mig som ständer.
välja rent att leva efter tog. Så det här var otroligt lärorikt och gott att möta människor som gör det just här och att jag får ett inspiration om att göra just här. Do you have everything? Yeah. Yeah. Vamos in there. Dos cheesecakes. Y por tercer consecutivo la mano. Och allt som var särskilt i Mexiko, som det omframtade vi sammen med familjen och våra leva, det var att möta några systrar i Herren. Och jag kan välja kalla det systrar till att troa Jesus, men det är valt att följa honom efter, och det är mest att för liv. Och bara först när vi mötte dem och började prata med det så följde vi började med vi knytte och vinna bånd kjolt om målet var en förring och vi kanske inte kunde kommunikera så väl. Så märkte vi väl att vi var systrar i Herren. Och jag tror att troliga underhållet var att hesa systrarna hade valt att sätta sitt liv till suyes, det vill säga halga det. Valt fullkomliga annorlunda ting bara för att tjäna Jesus och sätta han högt. Och med andra var några där man inte gifta, så att de var något snägt äldre, tog jag då valt några ting från för att kunna tjäna Jesus bättre. Och att det var troliga stort blev kört om Tower från Mexiko och från Färjön, så hade vi det troliga några ting till felaks. Vi hade då valt att följa Jesus efter, det hade då bubbelbalk, köttbubbelbalk. Och jag hade en blogg, där fann jag sitta och sättna. Jag har en blogg, och Power single, Eva single. Och det var sådana ting som vi kunde soffa samman om. Några ting som var svar i akkurat livet. Och samtidigt så kunde vi också be och omtryck för det är och jag ställde mot läsa. Och så hade ofta ting var att det är så fom att man inte hänger märka. Men vi kunde också minna för det är att Herren vet bäst och han sörjer för oss och vi skulle bara sätta för alla det han. Och det var så otroligt stor tröst och anmening att söka tar det fullkomligt kvult
och nödsämme. Och det var tydligt att det var grund av Jesus. Och det är ögnans och Jesus vi kunde få en fullkomlig kvöld och fullkomlig nödsämme. Och det är inte med att vi döja att inte boja eller sätta för att löva paus men vi döja tjäna god fullt. Här som vi är och i tog årstiden som vi är i löven. Och vi vet att det är att Gud har inte kallat oss till ett vanligt liv, men till ett särstarkt liv, till ära för han. Och oss som vikuna nämnde stått sedan var oss med att holiness och happiness gänga hand i hand, att hela livet och glädje gänga hand i hand. Gabi. Hey, hey. ¿Dónde está? Estamos en la plaza de Morelia, en el centro histórico. Wow. Si tú hablas peruís, probablemente no me estás entendiendo. ¿Qué vas a comer, Dina? ¿Ah? ¿Qué vas a comer? So, something without gluten. with corn, with maize. ¿Cómo se llama? The grapes, there are juices. Maize. Me gusta comida mexicana. Mucho. Un refresco más unas papas, es muy rico. El pastor. Ok, ya. Me gusta el pastor. Es muy rico. ¿Sí? Demasiado rico. Demasiado rico. Hola amigos perueses. Agua potable. Och jag minns att det var hemmater till förra den öliga känsla att sätta sig i flåfärre och lunges efter två familjerna och ta vikuna som var efter Mexiko som vi just var fram. Och samtidigt så glädde vi att komma hem till familjen i förrjun. Och det var som hjärta var klonar som en pastor efter Mexiko och en var i förrjun. Och det var kvällen så bär i fyra superfamiljerna, två familjerna, vikuna i Mexiko. Och vi känner öron vittvatten som vi har mött och har samband med som är som är runt i hemmen. Och jag säger man speglar hur han vill lätta med knyta så gå vinnarband vid människor som är så lätt borster och som inte kan söka. Och vi så följer det som om att hade vi bara ödla samla. Och ta väl det som en mild röd eller touch kom till mig om att det ska vara just så att de som trycker Jesus vara samlade och ta vara i himlen. Och jag måste överlägga och tacka God för de vinnarband som vi har finnit som är sikna vi. Och jag har alltid visat att det gör himmelen än mer underfotland och än mer spännande att glädja sig till. Och jag också visat om det många trycker där runt i himlen som vi inte en gång känner igen men som jag inte ska komma att känna och bruka att det är av i himlen. Jag tycker det är underfullt. Och ett annat som God är nu lagt med hjärtat så sedan jag var här är att bygga för trobaren och systern runt i hemmen.
Och jag lärde visst vi är från Mexiko som var möte med mina tankar. Och så stor god där och se allmåttor han är och se han kan allt och inte avmarskar och tog eller stä. Och så Guds atlaner och så Guds huxaner är mycket större än åkare. Och det gör mig så att det är spännande bara framtiden till God kan allt. Och det är inte mer erfaring och det är en spännande framtid här man brukar. Så det tog samma vi här om.